Med oss idag för att prata om feminism har vi Maria Echeverria Quezada, skribent och tillfällig chefredaktör på Bang och en av grundarna till hemsidan rummets.se, och även Maria Ramnehill, transfeministisk skribent bland annat på Nyhetsguiden och Expressen. Men först ska vi såklart gå igenom vår dagliga recap av vad som har hänt här på Almedalen sen sist. Men igår var det då SDs dag, det har inte undgått någon, hoppas jag. Och Jimmys tal vides väldigt mycket till att prata om hans nyfunna flyktingkärlek. Hur mycket han bryr sig om dem efter att ha hört historier om brutala upplevelser i bland annat Jordanien. Så kan man fråga om det inte finns sådana flyktinghistorier även i Sverige. Ja, man kan ju undra varför Jimmy inte har träffat på flyktingar i Sverige med tanke på hur mycket han bryr sig om och älskar de människorna egentligen. Ja, det var något slags rekord i hyckleri, tror jag. Ja. Det var den väntade harangen om att, eller som kan summeras till att invandrare snor våra jobb och att pensionärer har sämre pension på grund av invandrarkostnader, tydligen. Vi har ett antal punkter av talet dock som är värda fördjupning, och vi har ett antal klipp på det här. Bland annat verkar det vara som att Jimmy försöker få igång en tävling om vem som älskar Sverige allra mest. Ska vi kolla? Hej vänner! Sverigevänner, låt oss slå rasism att vara Sverigevän. Sverigevänner. Det där var ett klipp, hörrni. Men det är ett klipp som har fler tillfällen än det där som vi ska ha någonstans i arkivet. Har vi det klart? Det handlar alltså om hur många gånger han säger ordet Sverigevänner, som man kan få lite olika associationer av. Vad känner ni när ni har ordet Sverigevänner, som Jimmy tryckte mycket på i sitt tal igår? Maria? Ja, jag känner kanske inte som Jimmy när han menar Sverigevän. Vad innebär det, tror du, att älska Sverige enligt Jimmy? Ja, enligt Jimmy så är det nog att älska Sverige att kanske jag inte ska sitta här och prata. Det var ett otroligt fokus på just ordet Sverigevänner. Vi såg det väl bara en eller två gånger här, men det var... Vi räknade till 11, tror jag, innan vi tappade räkningen. Yes. Men jag tror att det är ett buzzword. Jag tror att det är supervalorets buzzword. Men vad handlar den retoriken om? Vad tror ni att han vill ha för effekt av det från sin publik? Vad innebär det? Men han är väl med och definierar vad som... Han försöker definiera vad som ska vara ett bra Sverige. Och i det så ingår inte personer som rasifieras, helt enkelt. När han pratar om personer som rasifieras så pratar han om alltid om dem som ett problem. Som man helst inte ska vara, som inte helst ska vara här i Sverige. Man undrar ju vad en Sverige-ovän är. Ja. Eller vilka, tänker att vilka som antar är det, kanske man ska säga. En annan stor detalj i det talet var en sägning mot Stefan Löfven om att han kladdar sitt kladdiga kladd överallt. Det här kladd, och då undrade vi såklart, vad är det här för kladdiga kladd som åsyftas? Vad kan det vara för någonting? Så vi bad då våra läsare på nyhetsguiden.se rösta om vad det är för kladd, och vi gav dem ett antal alternativ på förhand. Och vinnaren blev då, nu har inte jag det här exakt, men det var någonting om att kladd som uppstår när två Sverigevänner gnider sig mot varandra lite för länge. Och på andra plats var kladdet från kastad tårta. Tack så jättemycket ni som var med och röstade, och för att ni bara hjälpte till med det här om vad kladdet var.